Morgon. Morgon på er ute på en runda runt Brunnsviken. Alltså vilket jävla skönt väder. Lungorna är lite tunga. I helgen, i lördags, så sprang jag faktiskt en halvmara. Jag anmälde mig i onsdags, lite sista sekunden. Jag har inte känt mig riktigt helt redo för löpningen. Men så var det en kompis som skulle springa som sa så här: häng på. Och så gjorde jag det. Så jäkligt kul. Kul att bara så här anmäla sig i sekund. Kanske inte känna att man förberett sig. Utan såg det mer så här. Fan, så det här blir perfekt långpass. Och bra träning. Och känna lite kroppen funkar. För jag har haft lite problem med löpningen. Det gör lite ont. I någon vad. Någon baksida. Så jag behöver liksom komma över tröskeln för att jag ska kunna springa obehindrat. Och känna så att jag kanske kan springa ännu längre. För jag har faktiskt varit sugen att köra några längre lopp framåt. Jag har trailrun här i Stockholm som jag nämnde tidigare. Så jag går 18 juni som jag sitter på knappen och ska anmäla mig på. 33 eller 45 km, det kommer vara jobbigt, det är ganska pet. Men också, jag är lite sugen på att köra maran i början av juni. Jag är lite rädd att kroppen inte kommer kunna hålla det. Men kanske bara ska anmäla sig och testa, träna inför det. Och också bara ta det lite som jag gjorde med halvmaran. Och bara testa och se lite hur det känns. Nu ska jag springa vidare pass här. Och för övrigt, halvmaran gick bra. Jag siktade på 1.35. Låg 4.30 tempo nästan hela vägen. Sen efter 18 meter det kändes väldigt bra. Då bara smalde, fick jag lite kramp, blev tvungen att sänka. Sen kom jag in på 1.37.50. Nu ska jag springa vidare här. Ni kanske hörde när jag stannade. Jag ska bara dra musiken. Ni kanske hörde när jag stannade att jag var lite flåsig. Jag kör väldigt lugnt tempo. Men nu är det bara 2 dagar sedan halvmaran. Kroppen känns ok, men när jag väl kommer igång med rundan så kände jag att jag är inte helt utvilad. Pulsen är något högre än normalt. Och för att förhålla mig på min lågintensiva så blir det jäkligt långsamt tempo. Jag tyckte jag hållit så här 6 tempo. Och kanske borde hålla mer 5.30 tempo. Men det är bara att anpassa. Och kanske då hålla lugnt. För som kroppen då säger, jag är lite sliten. Jag är snart runt Brunnsviken. Faktiskt första gången jag springer runt. Jag har bara sprungit Hagaparken lite innan. Alltså det här är jäkligt fin runda. Största delen är grus. Och största delen så är man ju längs vattnet. Så sjukt fint. Jag har faktiskt nästan sprungit 12 km nu. Så jag ska ta mig hem. Kanske går sista biten genom stan hem. Eller springer lite långsamt. Så vi ses hemma snart. Jag nämnde ju i slutet av förra videon att det var en lite intressant resa på G till Svalbard. Och jag satt just precis och kollade flygbiljetter. Och jag hade hittat perfekta när jag skulle klicka igenom och förstå att hemresan finns inte. Så det verkar som just det datumet hem är slutsålt, så jag får väl stanna kvar en extra dag. Men i vilket fall, slutet av maj ska jag dit med ett gäng. Jäkligt intressant. Det är ett sådant ställe man har velat komma till. Så vi ska upp dit och ut på en båt. Och ut med båt och därifrån tura. En vecka ungefär, så det ser jag riktigt fram emot. Jag vet själv inte så mycket om resan ännu, så ni får bara vänta till maj så ser vi lite hur Svalbard är. Det är lite roligt, jag drog på liniment i morse innan jag drog ut och sprang på vaderna. Den här Linex som ändå bettar lite, jag kan ha klagat på den lite i höstas. Men under dagen har den bara växt och nu när jag tog en dusch och försökte skruva bort det så blev det bara ännu värre. Så typ så här, så lite kul, jag blir så jäkla varm av att det bara brinner på vaderna, men också skön känsla. Och när jag väl drog ut och sprang så kändes de rätt mjuka och varma hela rundan. Så ändå bra, så kanske värt att få gå runt och svettas lite här nu på eftermiddagskvisten. Så som jag nämnde när jag var ute och sprang, jag har ju tänkt mig ta an den här utmaningen då, trailrunningloppet här 18 juni i Stockholm, Echo Trailrun. Och kunde välja mellan 33-45, jag kan även välja 80 km, men ja, jag vet inte, det känns på tok för mycket. Så jag tänkte sikta på 45. Och igår när jag sprang halvmara så blev jag även sugen på mara som kanske en upp,
som kanske en uppvärmning och ett långlopp inför trailrunningloppet. Jag tror inte riktigt att jag kommer hinna anpassa mig för att sätta en bra tid på maran. Lite kort tid, men jag måste fundera. Och sen ska jag också fundera lite upplägg som jag kan dela med er, lite hur jag ska lägga upp inför det här loppet. Så nu kommer det bli en del löpning under våren och början av sommaren. Så känns ändå roligt och utmanande. Cykeltur. Ni såg, jag drog ut, det var via Ekerö och sen hoppade på färjan över till Slagsta och Huddingesidan via Vårby, Skärholmen och den sen tillbaka. Där blev det lite sightseeing, det var länge sedan jag var där så jag hade lite svårt att hitta. Ja, skön cykling. Väldigt lugn och skön. Jag var ute 2 timmar men som sagt bara trampa runt lite lätt. Och apropå lite cykling så tror jag det här paketet passar ganska bra att dra upp. Ska se, för att få upp det bara. Ja, det var precis vad jag tänkte. Jag drog det här så visar jag vad. Ja, vad börjar med? Ska vi börja här, stora paketet. Ny cykel igen. En Ventral Mips. Så egentligen, det är samma modell som jag haft. Fast då med Mips. Svart, clean. Så att rekommendera. Nästa då, vi kör här. Ni känner nog igen de här Devor-brillorna. I en annan helsvart med skönt glas. Så tror jag kommer göra sig perfekt. Så nästa. Ett par nya brillor de har släppt. Nej men de här, ett par nya brillor de har släppt. Det är 2 linser med här. De heter Safir. Och de här tyckte jag var lite coola, de kommer vara nice att cykla med. Ni ser helt lila. Så coola, jäkligt sköna, flexibla ramar, fina. Så det är också springa och cykla med. Sen 2 par handskar för cykling. Ett par vita, lite klint, och ett par svarta. Så med det sagt, tack och grym leverans. Kul med lite fräscha prylar nu när man börjar komma på cykeln igen. Så här ser ni brillorna med lite bättre ljus. De här kommer ju så jäkligt bra ute på cyklingen och i löpning. Framförallt den känns jävligt, som jag nämnde innan, jävligt flexibel. Nice. Så med det sagt, hörni, tack för att ni tittar. Jag tycker vi rundar av det här avsnittet. Och det vore jättesnällt. Fan, jag också gillar att prenumerera nu när det byter lite sång. Lämna skidåkning, gå in mot träning. Det blir lite mindre tittare och då behöver man hjälp med lite support. Så hörni, tack. Vi ses snart igen.